Hej, Karin på Kandidata här. Nu ska jag berätta för dig hur vi mäter och utvecklar EQ och hur det skapar framgång för dig. Vikten av våra känslor har blivit allt tydligare. Vi behöver förstå hur känslor påverkar oss och hur det i sin tur påverkar andra för att kunna hantera oss själva, beslut och motgångar i vardagen. Vår förmåga att förstå och använda oss av känslomässig information har stor påverkan på hur vi beter oss och på våra beslut. Det började med forskningen på intelligens, även kallat IQ, kognitiv förmåga eller logisk förmåga. På 30-talet ville man få fram ett komplett IQ-begrepp och tyckte att någonting fattades. Man såg nämligen att det fanns andra faktorer som påverkade ett intelligent beteende som inte har med logik att göra. Forskningen om EQ kom igång på 80-talet. Frågan som ställdes inledningsvis var: vad är det som gör att vissa personer mår bättre än andra? Frågan expanderade och blev sen: varför lyckas vissa individer bättre än andra i livet? Förmågorna var inte relaterade till IQ, alltså den kognitiva logiska intelligensen som man redan kände till. Det var tydligt att de människor som hade hög IQ inte nödvändigtvis var de som var mest lyckliga eller lyckade. Bara för att man har hög IQ behöver man inte alltid bete sig intelligent. EQ-förmågorna handlar om hur vi uppfattar och hur vi uttrycker oss själva, hur vi relaterar till och hanterar andra människor och hur vi klarar utmaningar i livet. De här förmågorna använder vi för att skapa ett gott och meningsfullt liv. EQ-begreppet visar sig gång på gång vara en viktig faktor för individuell framgång. En person som är emotionellt intelligent skapar mening, skapar samarbete, skapar glädje, effektivitet och blir mer framgångsrik. Dessutom, eftersom förändringstakten ökar och arbetslivet ställer allt högre krav, kommer dessa förmågor bli allt viktigare. Man har också undersökt människors EQ och kopplingen till effektivitet och lönsamhet i företag. Då har man upptäckt att EQ är ett sätt att förbättra sin verksamhet. Studier visar att företag som använder EQ-förmågorna som värderingsgrund, företag som mäter EQ i rekrytering, i ledarutveckling eller ledningsgruppsutveckling, ser att det förändrar företaget, effektiviserar och ökar lönsamheten i företaget. Hur går det till? Jo, EQ är nämligen utvecklingsbart. Förmågorna är dynamiska, till skillnad från personlighet som forskningen visar är mer konstant genom livet. Det kliniska forskningsföretaget Multi-Health Systems i Kanada samarbetade med forskare om EQ i många år för att skapa ett test som skulle mäta EQ. Man testade tiotusentals människor i 20-talet länder och det första EQ-testet blev färdigt 1997 och är nu omarbetat i ny version. Din EQ kan alltså mätas med testet EQI 2.0. Så det testet mäter är uppdelat i 5 områden. Självuppfattning, som handlar om vi accepterar oss för den vi är, om vi vet vad vi vill och vad som skapar mening i våra liv och hur bra vi är på att uppfatta och känna av våra egna känslor. Nästa område, självuttryck, tar upp hur vi uttrycker våra känslor och åsikter och hur fria vi känner oss att göra det i förhållande till andra. Mellanmänskliga förmågor tar upp hur bra vi är på att förstå andra människor och att skapa och vidmakthålla relationer till andra. Beslutsfattande omfattar bland annat hur realistisk du är och din impulskontroll. Stresshantering innehåller förstås stresstolerans och även hur optimistisk och flexibel du är. Och testet har testats med gott resultat av Bureaus International som testar marknadens testverktyg över hela jorden. Logisk förmåga, kunskap och erfarenhet är viktigt för att klara jobbet. Men det säger ingenting om hur du lyckas. För det behövs EQ gånger energi för att skapa resultat. Alla delar påverkar resultatet lika mycket. Och vad IQ är, det berättar vi om i vår andra film. Nu har du fått en liten inblick i hur vi mäter och utvecklar EQ.
Vill du veta mer? Gå in på vår hemsida www.candidata.se. Hej då, vi ses!